Sverige är bäst i världen på att skydda sina barn i trafiken. En bidragande förklaring är att vi låter våra barn åka bil med ryggen mot färdriktningen betydligt högre upp i åldrarna än vad som är brukligt i till exempel övriga Europa. De senaste åren ser vi en trend att allt fler vänder sina barn framåt tidigare. Det är 5 gånger högre risk för svåra skador om man sitter framåtvänt än om man sitter bakåtvänt. Vid en svår frontalkollision vill det framåtvända barnet uppleva att kroppen hålls på plats av bältet medan huvudet fortsätter framåt ända tills nacken stoppar huvudet. För ett bakåtvänt barn bromsas rygg och huvud upp samtidigt och det blir inga svåra belastningar. Här är belastningen på det framåtvända barnets nacke som störst. För det bakåtvända barnet är det helt odramatiskt. Ett barn är fysiskt mycket sämre rustat för en kollision än en vuxen person. Barnets huvud är stort och tungt i förhållande till kroppen och skallbenet har ännu inte hunnit bli så tjockt. Forskning visar att barn bör sitta bakåtvända så länge som möjligt. Ja, kanske inte fullt så länge, men helst upp till 4-5 års åldern. Tyvärr så lockas många föräldrar att placera sina barn framåtvända av praktiska skäl, såsom oavstängbara krockkuddar, ett för kort benutrymme för barnen i vissa bilmodeller. I framsätet kan man få bättre plats för benen genom att skjuta bakåt passagerarstolen. Då går det att sitta bakåt längre, upp till 4-5 års åldern, som alla svenska trafiksäkerhetsexperter säger. Dessutom är det lättare att hålla koll på ett bakåtvänt barn i framsätet för en ensam förare. Föräldrar måste kunna låta sitt barn sitta på den här platsen. Men om det finns en krockkudde så måste den kopplas ur. Antingen låter man en märkesverkstad koppla ur den eller så gör man det själv med hjälp av nyckelavstängning. Är krockkudden väl urkopplad går det utmärkt att låta sitt barn sitta på den här platsen. När barnet har växt ur den bakåtvända stolen är det dags för bältestol. Det är viktigt att bältet löper rätt över barnets axel. Även barnets bäcken är outvecklat och saknar höftkammar som börjar utvecklas först i 10-årsåldern. Färdigutvecklade höftkammar hjälper till att förhindra bältet vid olycka att glida upp och skada magen. Därför är det viktigt att bältesstolen och bälteskudden har ordentliga omlänkare som leder bort bältet från barnets mage. Att åka obältad är väldigt farligt även vid lägre hastigheter. En krock i 30 km i timmen är som att falla fritt från 3,5 meter. Och ännu farligare är det att åka obältad och kollidera i 50 km i timmen. Det motsvarar ett fritt fall på 10 meter. Kom nu ihåg, barn upp till 4-5 år åker säkrast bakåtvända i framsätet eller baksätet. Lita på avstängd krockkudde. Barn ska sitta fastspända i barnstol ända till 10 år.